Ja, då var det dags att ta upp båten denna säsongen. Använda mest båten för att ut och fotografera och fiskhusar där framförallt. Men de har flyttat för länge sedan och jag kommer inte använda båten mer i år. Så att, därför plockar vi upp den idag. Vackert höstväder idag. 18 oktober. Även om det inte är så jättevarmt så är det lite indiansommar över det tycker jag. Här har vi vår lilla båtplats. Gunnarstorps tomtägarförening. Nästa båt har plats ut här. Det gjorde vi förra helgen när vi hade fröjar då. Här ligger vår båt som vi ska ta upp idag. Eller framtagen vid stranden, så nu blir det till att hämta bil.